den här filmen visar vi hur man läser sin taltidning i en iPhone eller iPad med appen Legimus. För att lära dig hur du laddar ner och läser böcker till appen, se våra andra filmer eller legimus.se. Första gången du använder appen Legimus måste du logga in. Du har fått ett e-postmeddelande med användarnamn och lösenord. Ange dessa i fälten för tidningsinloggning och klicka på logga in. Nästa gång loggas du in automatiskt om du inte väljer annat. När du startar appen kommer du först till fliken böcker. Där ser du dina böcker om du också är talbokslåntagare med egen nedladdning. I fliken tidningar ser du de dagstidningar du prenumererar på. Du ser alltid de 10 senaste numren av tidningen. Tänk på att du måste uppdatera bokhyllan varje dag för att få dagens tidning. Detta gör du på uppdatera-pilen högt upp till vänster. Peka på den tidning du vill läsa så startar uppläsningen. Du kan gå fram och tillbaka i tidningen genom att använda knapparna längst ner. Klicka på knappen Pausa spela för att stoppa eller starta uppläsningen. Du kan välja att hoppa mellan nivåer, det vill säga delar och artiklar, stycke mening eller sida. Genom att klicka på knapparna föregående eller nästa nivå väljer du hur stora steg du vill hoppa i boken. När du gjort ditt val hoppar du genom att klicka på knappen nästa eller föregående. Du kan också navigera genom att peka på knappen navigering högt upp i appen. Då får du upp tidningens alla artiklar och delar. Peka för att välja vilken artikel du vill läsa. Peka på knappen uppspelningshastighet om du vill öka eller sänka hastigheten. För att komma tillbaka till bokhyllan använder du knappen Tillbaka högst upp till vänster.